Väldigt många har hört av sig med frågan, men hur bär man sig åt när man skriver ett körarrangemang? Eller jag skojar, det är egentligen ingen som har hört av sig med den frågan. Men om nu någon hade ställt den frågan, ja, då skulle mitt svar på detta och min förklaring lydigt så som följer. För det första, i vår kör så sjunger vi ju pop och rocklåtar i allmänhet. Det finns en viss svårighet med att översätta pop och rocklåtar till körmusik, det har jag pratat om tidigare. Och de grejerna är lite olika, anledningen är lite olika. Dels är liksom pop och rockmusik ofta en väldigt individfokuserad musik. Den är väldigt individualistisk till sin karaktär. Det handlar mycket om jaget, I love you, bla bla bla, sådär. Och det är klart att när vi sjunger i kör, då förvandlas det här individuella uttrycket plötsligt till en kollektiv historia. Och det kan finnas vissa svårigheter med den där överföringen från det individuella tilltalet till det kollektiva. Det är det ena. Och sen så bygger väldigt mycket pop och rockmusik på att sångaren, sångerskan, uttrycker sig på ett sätt som liksom vill lyfta fram hens individualitet och särart, sångförmåga kanske och sådär. Vilket gör till exempel att vers 2 inte alls nödvändigtvis låter likadant som vers 1. Och sen låter inte det likadant som vers 3, och refrängerna kan låta lite olika. För man passar gärna på att liksom snitsa till det lite, göra lite utvikningar eller variationer allt eftersom låten framåtskrider. Och det är en del av genrens egenart kan man väl säga. Det kan bli lite svårt när man gör om det till körmusik, men ja, vi gör ju så gott vi kan. Ofta om jag ska skriva ett ärr som har 2 eller 3 verser så försöker jag komma fram till någon slags gemensam nämnare med de här verserna och skapa en kompromiss då, så att det låter ungefär likadant i samtliga verser, även om det kanske inte gör det i originalet egentligen. Men det skulle bli så svårt att lära ut det, och det skulle bli ganska omständigt att skriva ut allting på noter dessutom. Så därför får det ofta som sagt bli en slags kompromiss av det hela. Men ja, det är fantastiskt att sjunga i kör, som alla vet. Under corona så är det lite mer komplicerat att delta i körsång, eller att leda körsång, eller att få lyssna på körsång. Men det förändras, får vi hoppas, att vi snart kan sjunga full on, stora, hela körer inför publik igen. Körsång är ju en liten parentes här, men det kan vara roligt att tänka sig att det är inte så självklart att vi sjunger i kör. Det var faktiskt en diskussion under 1500-talet i Italien som pågick, där man diskuterade detta inom den katolska kyrkan. Är det inte så att folk njuter lite väl mycket av körsången i kyrkan egentligen? Är det inte så att folk går på mässan och så sitter de där och njuter och försjunker i någon slags låg njutningslystnad istället för att fokusera på hur fattiga och syndiga och gudfruktiga de borde vara? Alltså borde man kanske ta bort den flerstämmiga musiken i kyrkan. Sjunga skulle vara okej, men inte i flera stämmor eftersom det blir sådär sinnligt, härligt, vackert, utan det skulle vara bara enstämmig sång. Så pratar man om. Och enligt en myt vars sanningshalt säkert kan diskuteras, så fanns det då en tonsättare, en väldigt viktig tonsättare i körmusikens historia, som hette Giovanni Perluigi da Palestrina, som tyckte att ah, men det här var ju hemskt, jag vill ju fortsätta skriva min flerstämmiga fantastiska kyrkomusik. Och därför så skrev han då en stor mässa och tillägnade den till påven. Och naturligtvis så blev då påven så förtjust, han hade förmodligen ett ganska stort ego. Den mannen, han blev så förtjust i den här hyllningen som han hade fått av den gode Palestrina, så han sa liksom att nej, men okej, vi fortsätter med den flerstämmiga musiken. Det är ju ganska fint och skönt ändå. Och det kan vi ju vara glada för idag, kan man ju tycka, som körsång är någonting fantastiskt. Och i alla fall, tillbaka till det här med hur arrangerar man en sång för kör. Jag brukar ägna en ganska stor del av mitt liv åt att arrangera låtar för kör. Just, jag är förvisso körledare, men jag tänker att i mitt jobb så är väl hälften max, alltså max den tid när jag liksom ägnar mig åt att stå framför en grupp och instruera och förhoppningsvis entusiasmera och försöka få igång en låt och dirigera och sådär. Det är egentligen en, ja, max hälften, förmodligen mycket, mycket mindre än hälften av min tid som går till det. Det handlar mest om att producera material och med det då förhoppningsvis skapa förutsättningar som gör att det kan vara meningsfullt och kul att sjunga i kören. Så jag skriver ungefär 50 körarrangemang per år, har jag listat ut. Ofta är det så att innan våra terminer kommer igång, vårtermin eller hösttermin, så brukar jag ägna ungefär 3 veckor åt att stänga in mig på min kammare, ganska så bokstavligen, och bara hårdjobba med att skriva arrangemang.
Det tar ju sin tid. Ett körarrangemang i en pop- eller rockkör kan ta så där 8 timmar åtminstone att skriva. Så man har ju flera körer, så man kan tänka sig att det är ganska mycket tid. Av de här 50 arrangemangen jag sitter och säger att jag skriver varje år, så är en del lite enklare arrangemang. Det tar inte så lång tid. Kanske tänkte jag för andra körgrupper och så. Och sen finns det då andra arrangemang som är ganska så komplicerade och ambitiösa och tar lång tid både att skriva och sen då att lära sig. Så lite mer komplexa saker. Okej, när man ska välja en låt att arrangera, då är det viktigaste första moment naturligtvis att hitta rätt låt att arrangera. Jag får ofta önskemål om låta och då förbehåller jag mig rätten att säga nej eller ja till de önskemålen. Och så har jag en massa förslag själv också naturligtvis. Men det finns en massa kriterier som måste stämma in på de här föreslagna låtarna för att det överhuvudtaget ska vara meningsfullt att försöka sig på att skriva ett körarrangemang. Och dels då så bör ju sången inte vara allt för svår, för komplex. Samtidigt ska det inte vara så enkelt så den känns tråkig eller icke-stimulerande att ta sig an. Det får gärna finnas utmaningar i den. Men den får inte vara så svår, till exempel för att artisten som sjöng den från början var en sån röstekvilibrist så att låten är så komplicerad så de flesta normala körsångar inte ens kan lyckas få till att sjunga den. Ja, men då går ju den låten bort per automatik, utan den måste vara överkomlig naturligtvis. Sen får sången inte ha allt för stort omfång. Den får inte vara allt för hög och allt för låg i melodin igen och samma låt. Det gör en känd låt som till exempel, ska vi ta Bridge Over Troubled Water, finns det i och för sig massor av körar av. Men jag tycker själv att den är ganska svår att göra någonting vettigt av, därför att den har så oerhört stor spännvidd. Den börjar ganska lågt och sen på slutet så vandrar den högre och högre upp, så att säga. Så jag tycker just den är lite svår. Det finns andra låtar som då går bort för att de helt enkelt har för trixig eller för omfångsrik melodi, så då faller de bort. Och sen är det många låtar i pop- och rocksfären som ju bygger på att det finns ett komp, att det finns ett rockband eller någonting bakom som levererar en massa instrumentala mellanpartier, kanske långa gitarrsolon eller fräcka trumfills eller vad som helst. Och allt det där är ju svårt att översätta till en kör. Så antingen går den låten då bort, eller också så ger jag mig på att försöka översätta det här till körsång. Det kan ju vara en lite kul utmaning att försöka översätta ett intrikat gitarrmangelparti till körsats istället. Det är inte alltid så enkelt och ibland misslyckas det och ibland går det väl ganska bra i alla fall. Och förutom att vissa låtar har såna här instrumentala partier som ställer till det, så bygger också många låtar på att de har en speciell hook, som man säger i populärmusikvärlden. Alltså hook som betyder krok eller hake. Alltså någonting som man liksom hänger upp låten på, kan man väl översätta det med. Och denna hook som en låt har, den är kanske inte alltid sångmelodin faktiskt. Alla har ju hört till exempel den här. Den är perfekt. Riffet till Smoke on the Water med Deep Purple, det är ju liksom den låtens hook. Och de flesta är nog mer bekanta med det här riffet som jag just spelar här på pianot än själva sångmelodin och refrängen, hur den låter. Det, många kanske kan det, men definitivt så har alla hört det här. Och så vidare, förmodligen ett antal gånger i sitt liv. Så det är den låtens hook. Det fanns en låt på 60-talet var det väl, som hette The Leader of the Pack, med en sån här damvokalgrupp som hette The Shangri-Las, tror jag i alla fall. The Leader of the Pack, Leader of the Pack, brum, brum. Och just det där brum, brum. Att man gasar på en väldigt lågvarvande motorcykel. Det känns som att det är lite grann var låtens hook. Mer nästan en melodin. Åtminstone för mig som hörde den här på radio när jag var liten och tyckte den var ganska cool med det där brum, brum, grejset. Och det är ju kanske inte, ja i och för sig man skulle kunna göra en körlåt där alla står och brum, brum, gör så i kören. Men ja, kanske inte mitt förstahandsval i alla fall. Så en del låtar går bort på grund av detta. Sen finns det ju också, ibland kan texten vara olämplig, kan jag tycka. Alltså rock'n'roll-musik är väl inte mest till för och utmärker sig inte mest genom att vara någon slags moralisk musik med alltid anständiga texter och så. Och det är väl helt i sin ordning. Själva ordet rock'n'roll har ju med sex att göra naturligtvis. Men däremot så, jag har ingen lust att sätta mig och arra låtar som har kanske våldsförhärligande texter eller någon slags sexistiska texter som bara känns fåniga och mossiga. Då går de bort. För det ska ju liksom kännas gott att sjunga dem också.
Sen som sagt så kan väl texter få vara utmanande och tänja våra moraliska gränser lite grann. Det kan vara helt okej. Det ligger liksom i rockmusikens natur att vara lite ute på gränserna och tassa. Och det är helt i sin ordning. Men som sagt, det finns en gräns för vad jag tycker är okej att föra ut i en kör och vad som känns roligt att sitta och jobba med. Eftersom jag nu måste sitta flera timmar och jobba med det så vill jag gärna känna att jag på något sätt kan sympatisera med eller känna mig lite glad över att jobba just med den här låten. Okej, om jag nu har valt vilken låt jag vill arra, då måste jag ju lära mig den ganska så väl själv först. Jag lyssnar på den en massa gånger. Jag försöker få tag i noter, om det finns några sådana. Tack vare det heliga internetet så kan man numera med några enkla knapptryckningar ladda hem noter och betala en liten summa. Så får man noterna. Tyvärr så är de här noterna ganska så ofta, får man väl säga, behäftade med diverse fel. Så lyssnar man på originalinspelningen så märker man att det var något fel i texten eller det var något fel i rytmiseringen eller något sånt. Så att jag måste alltid dubbelkolla och ibland så får jag väl medge att jag slarvar lite grann i den här kvalitetsgranskningen som gör att ibland passerade låtar som kanske borde ha gått ett varv till innan sen censuren skulle ha släppt igenom dem så att säga, för att det finns fel i dem. Jag måste lyssna på låten flera gånger, jag måste bekanta mig med den och försöka få någon slags känsla för den, fundera över hur skulle den här kunna gestaltas i ett körsammanhang. Och en viktig del där är att fundera ut vem ska sjunga melodin egentligen. De flesta traditionella körarrangemang man stöter på, allt från visor till sakrala sånger till schlager, så vad det nu kan vara för någonting, så läggs melodin ofta lite slentrianmässigt kan jag tycka i sopranstämman. Och det är förståeligt för att det är ofta enklare att arrangera på det viset, att lägga sopranmelodin på topp och så ligger de andra stämmorna nedanför och bildar någon slags komp. Nu tycker jag själv att det skulle vara lite tråkigt att vara med i en kör där jag hela tiden var förpassad till en slags kompfunktion om jag nu var alt eller bas eller tenor. Och därför försöker jag i möjligaste mån sprida ut graserna lite så att melodin åtminstone någon gång då och då hamnar i någon annan stämma än i sopranen. Och det är inte alltid så enkelt, därför att sopranstämman är som ganska dominant för att det är den högsta stämman, därför är den som hörs mest ofta. Om det inte är så att altarna är tre gånger så många, då kommer altstämman att höras. Men ofta så är sopranstämman på grund av sin placering, sin tonhöjd, så är den enklare att få fram än vad många av de andra stämmorna är. Men jag försöker sprida ut det lite grann i alla fall. Så då får jag göra en liten analys av det hela och en liten disposition och se ja, men hur ska jag fördela den här melodin, var ska den hamna någonstans. Och sen kan man också fråga sig om det nu är en rocklåt, man säger så här, om vi ska sjunga en ballad så är det ganska enkelt, för balladen har ju liksom ett långsammare tempo och det löser sig ofta självt. Men om det är en rocklåt som är lite mer liksom framåtlutad och har någon slags driv, hur ska man åstadkomma det i en kör? I ett rockband så har du ju liksom en trummis som sitter och spelar och du har en basist som håller på att spela. Basisten och trummisen ingår ofta någon slags allians och bildar the rhythm section som det heter. Och se till att få driv, groove i låten. I en kör är det inte lika självklart minsann. Ofta så blir det basarna som får fylla på med liksom dum, do, dum, dum. Do, do. Den här typen av stämmer känner ni som är basat till ganska väl. Den här typen av basstämmer som liksom på något sätt driver på, som är både rytmiska och lite sådär jag ska säga studsiga och innehåller både bastoner och någon slags rytmisk driv. De kommer att bli ganska frekventa får man säga. Ibland får andra stämmer, kanske en altstämma eller en tenorstämma, fylla i någonting i stil med shubidubidapdapdam, shubap, shubap, shubidubidapdap. Alltså jag har ju en stor förkärlek för den epok i musikhistorien på 60-talet som kallas för doop. Då var det alltså vokalgrupper som gjorde allt det här jag nu har försökt demonstrera och fick det här drivet fast det var liksom en a cappella sånggrupp. Där kan man lära sig mycket. Idag är ju en del av de körer som sjunger pop- och rocklåtar, vi är ju inte ensamma om det. Det finns ju några, även om det inte är jättestort, men några sådana körer finns det ju här i världen, eller ett antal. De här körerna anlitar ju ofta någon som ägnar sig åt beatbox. Alltså någon som står och sjunger. Ja, jag kan inte beatboxa som ni märker, men har man någon som är duktig på det så kan ju en ensam person fylla hela den här rytmsektionsfunktionen då. Ja, men det har inte vi så ofta tillgång till.
Okej, okay, så då var det saker att ta hänsyn till här. Vi skulle veta vem som skulle sjunga melodin. Vi ska veta hur vi får det här drivet att fungera. Liksom. När jag jobbar med körarrangemang så använder jag som så många andra nu för tiden som skriver arrangemang. Jag använder mig av ett notskrivningsprogram. Det är kanske inte lätt att se där, men här finns det i alla fall noter på datorn. Här fyller jag då i noterna helt enkelt som jag tycker ska passa. Och jobbar då alltså direkt med en slags manus som sen kommer att bli det färdiga papper som du som sångare en dag får i handen. Så jag börjar där med en gång. Och sen är det en väldig massa redigeringsarbete innan det här är klart. Från det att jag börjar till att du har det färdiga lappen i handen så är det ganska många kommandon här och fixturer. Det fina med det här programmet, det finns ett antal olika sådana här, det är att man kan faktiskt fuska och göra så här. Det vill säga lyssna när en syntetisk kör framför detta fantastiska verk. Och ja, det låter ju sådär. Det låter ju inte som en mänsklig kör så det är inte riktigt översättbart. Men man kan i alla fall få något hum om hur det här funkar. Så vill man testa allt medan man håller på att jobba så är det där en jättebra funktion. Jag försöker undvika att använda den för mycket för man kan bli lite lat nämligen. Sådär. Men så här jobbar alla som håller på med arrangering och komposition nu för tiden, eller nästan alla i alla fall. Det är väldigt få som fortfarande sitter med papper och penna utan det är den digitala vägen som allting har rört sig. Men bara för att man nu har ett sånt här notskrivningsprogram så ska man inte tro att man har allting gratis där. Du måste fortfarande veta om vilka toner passar ihop och hur ska man få det här att funka liksom. Ja, har du följt med någonting i de här avsnitten som är legat ute kring musikteori som har pratat, det har pratat om samklang, harmoni och sånt så kommer du kanske ihåg att jag har sagt att det mesta av den musik vi sjunger rör sig i någon slags treklangsvärld. Det är en typ av harmonik som har varit förhärskande i västerlandet sedan 1600-talet eller någonting i den stilen i alla fall. Och som sagt, det mesta av det vi sjunger kan härledas till detta. Och vad menas? Jo, att vår musik är uppbyggd på ett antal ackord. Det gäller inte nödvändigtvis om man sjunger heavy metal, alltså tunga rocklåtar av modernare snitt. För då har man liksom frångått det här och hittat ett annat sätt att jobba. Men de flesta lite äldre pop- och rocklåtar kan definitivt sägas höra hemma i det här treklangsfacket. Och med treklang menas då att man bygger ackord bestående av tre toner. En, två, tre. Och om du kommer ihåg det här med tonernas namn så är det den första tonen, ett, den tredje tonen och den femte tonen. Eller på musikspråk prim eller grundton, tersen, tredje tonen, kvinten, femte tonen. Grundton, ters och kvint, grundton, ters och kvint. Så, funkar lika bra i moll. Grundton, ters och kvint, grundton, ters och kvint. Avståndet mellan grundton och kvinten är densamma, men avståndet mellan till den här tersen förändras. När man går från ett durackord till ett mollackord. I alla fall, i en tonart, de flesta av de låtar vi sjunger går i någon tonart, så finns det ett antal olika huvudackord. Oftast är det tre ackord, och sen ur de här tre huvudackorden. Ett, två, tre. Och tillbaka till det första. Ett ackord, nummer två, nummer tre och tillbaka till det första. De där tre huvudackorden, ur dem så kan man sen hitta härleda ett antal andra ackord som kallas för parallellackord. Det finns diverse variantackord och allt vad nu. Jag ska inte belasta den här framställningen för mycket med att prata för mycket om det. Men man kan liksom veckla ut det här, nysta ut det här och liksom få det att bli en labyrint av en massa olika klang och ackord som gör det ganska roligt. Och jobba med arrangemang. Och sen kan då en sån här treklang, det kan man göra olika omvändningar av som det heter. Så att här är den i grundläge. Jag kanske väljer att jag vill ha tersen. Jag vill lägga den i en basstämma istället. Där. Jag får en helt annan klang. Eller jag kanske vill ha kvinten, den femte tonen i basstämman. Ja, det är liksom samma grundackord men i olika omvändningar som ger lite olika klangkaraktär och där kan man använda då. Så
Vet man då vilka grundackord man har att röra sig med i den tonart som låten går, ja, då har man ganska mycket gratis när man sen ska börja veckla ut ett arrangemang. Och det där bygger ju på att den som skriver arrangemanget har en viss kunskap om hur det här funkar. Om man bara skulle liksom sitta och prova sig fram utan att ha någon som helst förkunskap om toners samband, så skulle det ta flera veckor att få ihop ett arrangemang innan man hade uttömt alla möjligheter. Så det är bra att ha den här teoretiska förkunskapen. Sen så kan körmusik grovt indelas i två sorter, kan man väl säga. Dels det som kallas för homofon musik eller polyfon musik, och det gäller musik överhuvudtaget. Homofon, homo betyder lika, som i homogen eller homosexualitet, alltså lika. Poly betyder flera. Homofon musik, det betyder att alla stämmor sjunger liksom samtidigt. De sjunger kanske olika toner, men de kommer. Motsatsen skulle vara så kallad polyfon musik, där man har olika melodirörelser som rör sig samtidigt. Nu är jag inte världens bästa pianist, men så här till exempel. Och då märkte jag att högerhanden hade någon grej för sig och vänsterhanden hade en annan grej för sig. Och så liksom trasslade de in sig lite i varandra. Och ibland så sammanföll de och ibland var de lite mer liksom, utspridda, separerade från varandra. Kallas för polyfon musik. Ett typ exempel på polyfon musik, det är en fuga. Som en farbror som heter Johann Sebastian Bach till exempel var en fena på att skriva. Väldigt komplicerat polyfon musik, flera stämmer, inte bara två som jag försökte med nu, utan tre eller fyra eller ännu fler som liksom trasslar in sig i varandra på ett sinnrikt och inte enkelt att konstruera sätt. Och i våra arrangemang, och det är ofta en mix mellan de här två, det homofona där allting som sagt rörde sig samtidigt, inte åt samma håll, men samtidigt. Blandning av det och det här polyfona då. Ja, hur det var. Där stämmen rör sig lite mer självständigt i förhållande till varandra. Så en mix mellan polyfont och homofont. När man tänker ackord, så två andra begrepp som man måste ha klart för sig är konsonans och dissonans. Det har vi behandlat i någon sån här tidigare musikteoriavsnitt. Konsonans och dissonans. Konsonans betyder att det är ett ackord som liksom känns vilande. Ja, det känns som att där skulle man kunna sluta en låt eller börja och landa och tycka att ja, det var väl fint. Men om jag tar det här, så kommer nog många, om inte de flesta, att tycka att det har varit lite spretigt ackord, där kan man inte sluta. Man vill att det här ackordet ska leda vidare någon annanstans, till exempel tillbaka till den här konsonansen. Konsonans, vilande, liksom ett balanserat ackord som står stadigt, stabilt. Och dissonansen, ett instabilt ackord som liksom vacklar lite grann och vill ha en upplösning. Och den upplösningen är ofta till en konsonans. Dissonans, konsonans, dissonans, konsonans. Och de där två, eller spänningen mellan de där två, mellan konsonans och dissonans, det använder man sig väldigt mycket av i musik. Jag försöker tänka i de här termerna när jag skriver körarrangemang. Balans mellan konsonans och dissonans. Man kan ju göra musik som är enbart, åtminstone nästan enbart, konsonant. Det kan möjligtvis bli lite tråkigt om allting är så här liksom. Det var i och för sig en liten mild dissonans inblandad där, men tycker att det blir liksom lite präktigt kanske. Men om man däremot då blandar in dissonansen, så blir det bra. Jag hade ett litet ljudfel, hoppas att det här funkar ändå och fortsätta med. Konsonanser och dissonanser i alla fall, så jag jobbar med spänningen mellan de där två. Och sen just det, jag måste ju själv försöka sjunga stämmorna jag har skrivit. Jag måste se om de är, liksom går att sjunga överhuvudtaget. Så viktigt att jag testar dem och ser om de känns möjliga att sjunga och inte allt för tråkiga att sjunga. En del stämmor måste ibland bli lite trista för att få ihop det, men förhoppningsvis så finns någon form av
stimulans i varje stämma i alla fall. Men sen blir det inte alltid som man har tänkt sig, har det visat sig. När jag har skrivit där och så kommer jag med det till kören och så tänker jag att ja, men det här kommer att gå ganska snabbt och lätt att lära sig. Och så blev det inte så. Det var mycket mer komplicerat och det har liksom stött på problem som jag inte har kunnat förutsäga. Det kan faktiskt vara tvärtom också, att jag kom med ett arrangemang och tänkte att ja, men det här minsann, nu får de någonting att bita i. Det här fick de så de teger, det här blir svårt. Och så är det inte alls så, utan det går med lätthet och arrangemanget liksom vecklar ut sig självt. Alla sångare och sångerskor tar tag i det på bästa sätt och så plötsligt har man det en bra körsång på ett tidigt stadium. Och det där är som sagt ibland ganska svårt att förutsäga vad som är vad. Ja, det var en liten inblick i tomtens verkstad kan man säga. Hur det funkar när man skriver ett körarrangemang. Har jag glömt någonting? Jo, en sak har jag nog glömt och det är en viktig princip som... Alltså jag har ju fått min skolning i klassisk musik och då är en sak som man tänker väldigt mycket på det är att man ska ha motrörelser. Vad menas med det då? Jo, att man inte vill att alla stämmer, om det nu är fyra stämmer, alltid rör sig åt samma håll och lika mycket. Liksom. Alla stämmer rör sig uppåt, alla stämmer rör sig neråt. Utan man försöker liksom få det som att om någon stämmer rör sig uppåt, då är det bara någon annan stämma rör sig neråt. Eller åtminstone någon stämma stannar kvar. För då blir det en bättre balans totalt sett i musiken än om allt sticker iväg åt samma håll. Vissa passager kan man låta det vara så att man låter allting röra sig åt samma håll. Det kan till och med vara en effekt, det som kallas för blockackord ofta när man skriver arrangemang. Storbandsarrangering till exempel. För jazz, storband bygger mycket på att man skriver täta blockackord där hela blåssektionen rör sig i samma riktning. Uppåt neråt. Och det kan vara fint i körsammanhang, men ofta som sagt så är den här motrörelseprincipen som är viktig. Någon stämmer uppåt, ja, en annan neråt. Eller åtminstone någon som håller sig kvar på sin nivå. Så att inte spreta för mycket. Det var viktigt. Ja, så går det till. Du kan ju prova själv någon gång. Skriv ett arr, vet jag. Tack för att du tittade. Hej då.